ITS BK hälsar sponsorer, partners och alla ni som stöttar BK i dagens 5-kronors match. Klubbens förhoppning idag är cirka 1000 personer i publiksiffra, men mig själv som är evenemangsansvarig hoppas på kanske 1500. Vi hälsar huvudpersonerna på då denna sponsorträff. Först då Stefan Rehn, huvudtränare ifrån ITX BK. Jag själv som är moderator på denna träff heter Daniel Åhman. Ska vi se vad jag får rätt fråga. Stefan, med bara några få matcher kvar, känner du att du fått ut det mesta ifrån det du vill förmedla och träna utifrån din tränarfilosofi? Eller överväger långsiktighet? Står det en fråga? Ja, alltså, ja. Det är väl klart att vi hade väl önskat oss lite mer poäng, och jag tycker väl att vi är på rätt väg, men det fattas. Vi har ju fortfarande en hel del jobb kvar. När jag skrev på kontraktet så var det väl egentligen långsiktighet som räknas. Jag gav mig in i någonting helt nytt. Det är bara att lägga sig på rygg och erkänna att jag har ju bättre koll på herrvärlden än vad jag har på damvärlden. Så att det gäller att skaffa sig så mycket information som möjligt. Och det här tar ju lite tid. Jag tycker jag får bättre och bättre grepp om det. Om framförallt våra spelare, men också motståndare. Och man får åka och titta på Division 1 och sen har jag varit och tittat på OS och sånt där. Så man får ett helhetsgrepp om saker och ting, vad vi ligger på ett ungefär. Va? Så jag tycker att vi kan framförallt höja vår lägsta nivå. Jag tycker vi pendlar lite. När vi spelade här i våras och jag tycker vi spelade ut Kopparberg efter och ledde med 3-0 efter 75 minuter. Så tappar vi lite sista kvarten. Men jag tror att det har lite med historien att göra också. Med att JTX har haft svårt genom åren med Kopparberg. Du känns stressad nu, pratar jag för länge? Nej. Ja. Nej, men så att det är väl klart att vi har en del kvar att jobba på så sätt. Sen är det ju sådana saker som det får man ju räkna med i sportens värld, men som till idag så har vi 5 stycken borta, va? Nu har vi Elin Sandgren avstängd, och egentligen ska man inte fokusera på det, men vi har Sofia Karlsson skadad, vi har Frida Höglund skadad, och de har ju kommit sista veckorna de här, så att det är väl klart att det är lite jobbigt. Vi har andra skador också, men de har varit borta lite längre då. Men får man nu, och det ser man ofta att sitt lag som man får lite kontinuitet på grejerna, så slipper man de här långtidsskadorna. Vi har ju Annika Sjölund med korsband och Petronella Ekroth med korsband, och då är det 2 stycken som försvinner liksom, och de är inte med på resten av året, och det är ju ingenting man vill se om man ska få kontinuitet i laget på så sätt. Så att vi hade väl hoppats på lite mer poäng. Sen kan man alltid, jag tycker vi spelar väldigt, väldigt bra i våras. Fick ett litet tapp där precis innan sommaruppehållet. Sen tycker jag vi har kommit tillbaka rätt så bra. Så att vi känns som att vi är på rätt väg. Jag hade en fråga som jag då skulle egentligen börja på Torbjörn, och det är hur du tycker du utvecklingen och intresset med damfotboll under dessa alla år, när du då mer alltså att han kom till Göteborg 2008, så bollade över då Stefan, du som är relativt färsk i den slags övergången, när du pratar då här till dam, hur är dina intryck så här idag med lite mer kött på benen när det gäller intresset rent allmänt runt damfotbollen? Ja, vi vill ju generellt få upp intresset i ITX, bland annat att vi får spela i Mölndal och få en egen arena att komma till. Och det är sånt som är viktigt för oss. Det gäller ju också då sportsligt att vi blir ännu bättre om vi är, så vi kan få tilltänkta nyförvärv. Faciliteter är viktigt också, framförallt för damer, kanske ännu mer än för herrarna, höll jag på att säga, så att vi har någonting att presentera för våra nyförvärv. Nu håller vi på att hoppa lite på så sätt. Däremot så tycker jag att kvaliteten är bra, och ligan är väl topp 3 i Europa i alla fall, och det är riktigt kul att se vissa spelare, de är fantastiskt duktiga, och det är kul att vi får vara med om såna här saker. Amerikanska ligan får gärna vara stängd flera år framöver, så att vi har de bästa spelarna här, det är inte mig emot. Sen är det väl klart att vi kanske tappar någon placering på det ligan, men det är nästan värt, för att det är fantastiskt att se de här bästa spelarna, och jag tror det är utvecklande för alla, alltså alla lag, alla spelare, publik och allt, alla vill ju se de bästa spelarna. Jag hoppas att nu vet jag att det kommer ju bli en amerikansk liga till nästa år, så att då tappar vi kanske lite bra spelare, men det kanske är många som är intresserade av att fortsätta, så vi får väl se. Men jag tycker att ligan är bra. Stefan, då titta lite förutsättningar inför då dagens derby och match här. Stefan, 3 poäng senast med Eva Gårdshus från Kallax. Hur viktigt var den 6-poängsmatchen?
Ja, den var oerhört viktig för oss. Vi tittar ju fortfarande, även om vi tittar liksom långsiktigt, så tittar vi ju lite neråt. Och man kan väl småsnegla lite uppåt. Och det, tar vi några tre poängare så är vi ju med i leken på så sätt. Men däremot så är absolut viktigast att vi behåller gapet till sträcket där nere. Och gör vi det i år och håller gapet, så tror jag att vi i fortsättningen så kan vi börja snegla lite mer uppåt. Så att den tre poängen där uppe. Och det var den första gången i år som vi hade lite marginaler med oss på så sätt. Att jag tyckte att de var bättre än oss första, sen var det jämnt i andra. Men då får vi en tre poängare med oss. Mentalt så tror jag att det är väldigt viktigt. Vi har haft bättre matcher som vi har spelat och fått noll poäng med oss. Så att, det är skönt att se att ett hårt arbetande lag kan komma ifrån Piteå med tre poäng och känna att vi spelade inte som bäst, men vi kan ändå ta tre poäng. Och det är det som gäller många gånger. Det är framförallt topplagen är ju bra på det här, va? Och det måste vi också komma till. Och det här menar vi måste höja lägsta nivån på så sätt att även om vi inte spelar som bäst så kan vi ändå ta tre poäng. Då tar vi en sista. Du har sagt när det gäller avstängningar och skador. Så frågan var där, läget övrigt inför dagens derby då, med då, som du har sagt, Elin Sandgren avstängd bland annat. Hur har träningarna under veckan sett ut exempel? Du märker att det är en derbymatch på ingång. Ja, det är ju lite så att redan när jag startade det här jobbet i ITEX så pratade man mycket om den här derbymatchen mot Kopparberg. Och det blev ju 3-3, en väldigt underhållande match. Sista kvarten kan vi tror vi ska lära oss någonting av den här sista kvarten på så sätt. Va? Men vi känner ju att vi kan ju skaka Kopparberg, som jag var inne på innan, att historien mot Kopparberg är inte den bästa. Och jag tror att det är lite mentalt just för tjejerna, men de kände ju i våras att vi kan verkligen skaka dem så på så sätt. Och framförallt spelmässigt så var vi ju jättebra tycker jag i 75 minuter. Så tappade vi, det räckte med ett mål i baken, så tappade vi till 3-3 sen. Va? Men jag tycker spelmässiga biten vi tar med sådana saker. Så att, ja, det ska bli väldigt intressant att se idag då, hur vi tar med oss den här vinsten från senast. Tjejer är ju lite självkritiska på så sätt. Man får nästan banka in självförtroende och då är det viktigt att man får med sig lite tre poänger. Så att jag hoppas vi står upp och antar den här utmaningen som står för dörren inför idag. Göteborg har ju, de har ju ganska många nya spelare om man jämför med derbyt i våras. Men de har ju fått in många bra spelare. Va? Så att, det blir en utmaning som heter duga. Så att det är ju en som man kan se när ett lag fungerar och man har lite marginaler med sig, då slipper man ofta skador och kan spela med samma spelare på så sätt. Då tror jag man hittar en harmoni och jag tror inte det är något lag där man byter spelare väldigt ofta som ligger i toppen. Då ser man ofta att man har klarat sig från skador och man har en harmoni i truppen och så spelar man oftast med ganska identiska lag. Ja, då säger vi tack för den här intervjun. Tack så mycket. Tack så mycket. Bra för lyxsiffror. Ja, det var det kul. Då gör vi det snabbt. Tack Stefan. Då hälsar vi huvudtränare från Kopparberg Göteborg FC Torbjörn Nilsson välkommen. Vi ska se att jag får citera. Vårderbyt var en av säsongens bataljer som innehåller allt egentligen. Sedan dess har det hänt mycket med KGFC. Torbjörn, vad skulle du säga den största förändringen är med laget sedan i våras? Ja, vi hade en väldigt svajig vår på grund av massa omställningar med spelare som försvann och nya spelare som inte kom in i vår grupp riktigt bra. Men nu har vi fått två amerikansker idag som har spelat sedan i somras. Så att vi har fått ordning på vårt spel kan man väl säga. Så vi har vunnit i princip allt vi har ställt upp i. Släppt in tre mål, två straffar och ett spelmål på åtta matcher eller nio. Torbjörn, du gör ditt femte år som huvudtränare i Kopparberg Göteborg FC. Hur tycker du utvecklingen och intresset med damfotbollen varit under dessa år? Och nu när du är mer insatt jämfört med innan 2008? Damfotbollen har ju hela tiden mediamässigt fått större och större utrymme. Medan publiksiffrorna har liksom legat och pendlat så här. Sen kommer det upp något poplag som Tyresö nu eller Piteå som höjer upp publiksiffrorna för en del. Om man ska vara ärlig då så är kanske några av de här publiksiffrorna lite friserade. Bland annat stockholmarna har väldigt svårt att räkna tror jag. Så ibland så räknar vi till att det är 108 personer på läktaren. Bland annat vi mot AIK och så fick de det till 350. Så att, det är väl för friserade här, jag vet inte. Men för vår del här i Göteborg så ligger vi lite under. Vi har väl haft mellan 700 och 600 i snitt ungefär. Men vårt uppdrag, och det tror jag tycker jag Gitex också ska ha, det är att vi är en etablerad elitförening
Vi är ju det i alla fall med att vi inte har någon ungdomsverksamhet som vi lider lite av, kan man väl säga. Men vi vill ju skapa en bra miljö för de här tjejerna som tränar här, att de ska tjäna lite pengar och att framtida tjejer kan se att det finns möjlighet att kunna tjäna pengar och komma hit och att det blir en liten dröm. Inte som Zlatan då, tjäna 2 miljoner i veckan, utan här kanske man tjänar, om man tjänar bra så tjänar man mellan 20 och 25 000 i månaden ungefär. Och det överlever tjejerna på. Sen Kopparberg då, vi har en jättefin sponsor då som har öppnat en pub avenyn som heter John Scott, som Kopparberg äger då. Och där jobbar några tjejerna på dagtid. Så att de fyller ut sin, några av de här tjejerna som inte har bäst ekonomi, de jobbar där då. Så att vi hoppas att vi kan vara en slags kulturellt inslag i Göteborg, att folk eller unga tjejer tränar för att vi vill bli bra. Torbjörn, vi går över lite fokus till dagens match då. Tibbe, om vi kollar på dagens match, ni kommer med en match i benen nu i veckan och har denna höst, om jag räknar rätt, 15 spelare tillgängliga. Hur löser ni det under en hel höst? Det var 8 matcher kvar, så vi tror att vi ska lösa det. Sen har vi en 16:e spelare, hon sitter på läktaren och heter Jenny Törnqvist, som finns tillgänglig ifall vi skulle få riktig kris. Men vi hoppas kunna lösa det. Vi har lite över dem med 2 avstängningar. 2 som har 2 gula kort som kan komma lite oläkligt då. Men vi hoppas att de inte kommer samtidigt, de här 2 gula korten. Men vi ska nog kunna lösa det, tycker jag. Så. Jag kommer ihåg på 60-talet så var man bara en avbytare. Och då var man tvungen att göra byte om någon blev skadad bara. Idag så sitter det 12 på bänken, så att jag fattar inte vitsen med det. Och jag kände det under våren, för då var vi 18 spelare och alla var friska. Så åkte vi till Piteå och så satt 6 på bänken. Och då visste jag att jag skulle göra minst tre ledsna. Att de inte fick komma in och spela en minut. Och det är lika bra vad gäller mot dem och säga, jag kommer göra 3 besvikna. Men vi lyckades hantera det. Men som sagt, Mimmi Löfvenius då, som tyckte då att hon ville ha mer speltid. Hon har ju bytt klubb då och ska möta henne idag. Så att, hon klarar inte av det här riktigt då. Då tar vi en sista. Läget är annars inför dagens match. Jag tror att du nu hör lite som Tyresö eller rotation på spelare när det gäller cupmatcher. Kanske även i Champions League, är det så? Att vissa, du sparar på vissa inför dagens match kanske? Vi har den bästa lagutställning som vi tror kan matcha Jitex idag. När vi spelade i Serbien där så hade vi bland annat Ingrid Wells, amerikanskan, som spelar U23-landslaget för USA. Hon är liten. Hon är väldigt bra tekniskt, så vi tyckte att hon passade bra mot det serbiska laget. Och det gjorde hon jättebra, för gräs eller konstgräs spelar inte henne någon roll. Och så har vi några i laget som hatar gräs, för den tycker att den studsar och inte är deras vän, bollen. Så att idag matchar vi Jitex utifrån det bästa lag som vi kan ställa upp på benen. Då har jag inga mer frågor. Några frågor ni vill ha till Torbjörn här i förutsättningen för dagens match? Jag skulle vilja veta hur du ser på hur du tränar tjejer kontra killar. Ingen skillnad alltså, tycker inte jag. Alltså, jag kommer ihåg Göran Johansson, kommunalrådet, sa det. När han slutade och var väldigt bitter, så sa han att det enda jag ångrar i mitt ledarskap, det var att jag inte behandlade tjejer annorlunda. Och jag förstår inte vad han menar med det faktiskt. Varför skulle man förändra sig om man tränar tjejer eller killar? Jag har inte gjort det. Sen kanske min ledarstil passar de här tjejerna, det vet jag inte. Men jag försöker vara rättvis utifrån de förutsättningar som går. Och det tror jag, om man ska ta det som en liten könsfråga, så är det nog att tjejer är väldigt mycket rättvis tänkande, mer än vad killar är. Så, men är man bara tydlig med hur man tänker i om man skulle vara orättvis, så tror jag att det accepteras. Sen får man bara acceptera vissa, att utförandet, om man tränar tjejer eller killar, är annorlunda. Men jag tränar Jonsys P97, vi tränar här fram till 6 och åker ner och tränar min son med Jonsred. Så jag tänkte att jag stöttar upp ledarna där som jobbar ideellt. Och så är jag med där ibland och då kände jag det, åh gud vad skönt att träna tjejer, känner jag. 15-16-åriga killar. Så att de här tjejerna som är rakt över där, de är helt underbara att träna. De lyssnar, tar ansvar och så att, sen vet jag inte om alla gör det i Sverige. Den där kan saken också är att vi byter om i olika omkringar. Att man inte känner av stämningen. Så att ibland kan man få reda på att någon är ledsen eller att det är någonting som inte stämmer i truppen. Det får man reda bakvägen eftersom man inte är med där. Men vi har borrat ett litet hål nu. Så stort.
Jag bara skojar, bara skojar. Nej, men då säger jag tack Torbjörn och så ska vi stort lycka till. Ja. Tackar väl. Det är ingen annan fråga eller? Du ser så... Nej, det var bara trevligt att höra, tycker jag. Du är en legendarisk person, så att säga. Ja, verkligen. Det är inne för fotbollet, tycker jag, är väldigt trevligt. Jag har ju en som ska bli lika stor som Släppan, säger att du är en kvinna för att jag får honom. Ja. Jag tror att han är en jättegrater. Va? Jag tror att han är en jättegrater. Jag pappa berättade det som jag sitter där borta. Vi har pratat om det förut också, men vi ska ta det från Stefan sen också. Skulle du vilja ha roligt? Ja.